något väldigt dåligt. Dessutom finns det redan i EU. 40% av EUs budget går till jordbrukssubventioner. 40% av alla pengar som går till EU går ut på att bönder ska kunna bedriva verksamhet som annars inte skulle gå runt bara för att franska bönder kom på det. Om man reser sig emot det så kör man upp traktorer på så att infrastrukturen stannar i hela landet. Det tycker vi är en väldigt dålig idé från Folkpartiets sida. Vi vill hellre lägga om den delen i EU-budget på forskning och liknande. Jag tycker det är en väldigt dålig lösning. Tack, sista repliken, Centerpartiet. Ja, då fick jag förklara det här med standardiseringsprincipen. Ja, och det är väldigt kul. För att, alltså, jag tycker ju såklart, som jag sa tidigare, att marknaden ska fördelas på så lokal nivå som möjligt. Men undantaget i bland annat miljöfrågan, för där spelar det ingen roll vad Sverige gör själv. För att vi står samlat för 1% av världens koldioxidutsläpp. Och det spelar stor roll vad vi gör på svensk nivå, utan där måste vi samla mer i Europa. Och där är matproduktion en väldigt central del av det. Och därför tycker jag att det ska bestämmas på Europa-nivå för att miljöfrågan ska vara aktuell där. Och ska vi cykla med andra saker i Sverige. Men just miljöfrågan är väldigt aktuell på EU-nivå, tycker jag att vi ska ha ett större ansvar där. Tack så mycket allihopa. Nu lämnar vi den frågan och nu ska vi ta två stycken ja och nej-frågor. Och vi kommer då börja borta från Sverigedemokraterna, så får de svara ja eller nja. Försöker hålla det till det. Ska EU bestämma varje lands flyktingkvot? Alltså hur många flyktingar man får? Nej. Ja, en miniminivå. Ja, miniminivå. Jag håller också med mina allianskamrater, ja, till miniminivå. Jag håller med om tidigare också. Ingen åsikt? Nej. Nej. Tack så mycket. Vi har en till ja och nej-fråga. Ska man kunna söka asyl till EU utanför Europa, kanske då i sitt hemland eller något annat land, söka asyl för att komma till Europa utanför EU? Nej. Nej. Ja. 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 Ja, självklart. Jajamensan! Ja, absolut. Ja, det ska man kunna. Ja. Okej, det var tydliga och bra svar. Då ska vi gå in på den frågan och den är formulerad på följande sätt. Och då är det så att ni har en minut och ni räcker upp handen om ni vill svara på frågan. Gör EU tillräckligt för att hjälpa utom europeiska flyktingar? Hur ser ni på problematiken? Varsågoda. Socialdemokraterna. Nej, det tycker vi inte att man gör, utan vi tror att EU skulle kunna göra betydligt mer. Och även om vi inte vill att EU ska bestämma varje kvot som ett land ska ta emot av flyktingar, så tycker vi att man borde dela på flyktingmottagandet mer solidariskt. Det är många länder som tar emot alldeles för få flyktingar och borde kunna göra mer där. Vi tror också att det måste finnas fler lagliga vägar in i Europa. Det är inte rimligt som vi har idag att Europa har blivit en fästning. Det är så svårt att ta sig in att människor är beredda att riskera sina liv på Medelhavet för att kunna komma hit. Utan vi tror att med fler lagliga vägar, till exempel med att man kan söka asyl utanför EUs gränser, så minskar man risken för att människor ska drunkna i Medelhavet och att faktiskt fler människor kan få ett lyckligt liv i Europa. Tack, Centerpartiet. Jag tycker EU gör alldeles för lite i den här frågan. EU är faktiskt ett hinder i många fall i den här frågan just. Och bland annat så tänker jag ta upp Dublinförordningen. För det är förhållandet vad den lagen innebär. Så det är så att man kommer från ett land, till exempel Afrika, kriteriet, så får man bara söka asyl i det första land man anländer till. Och det är oftast Malta. Och det innebär att sen när de säger på nej där så måste man få sina hemländer och de får göra för att bara stanna i Malta. Och vi tycker att man ska få röra sig fritt upp till Sverige om man vill. Hur fick man vill i Europa? Vi är emot styrande nationsgränser till länder ska finnas såklart. Men vi tycker att alltså, man får röra sig så fritt som möjligt och det är även politik. Men vi tycker absolut att man ska få söka asyl från andra länder för att det blir, som jag sa, fler lagliga vägar till Europa. För det är så att det är omöjligt att ta sig på ett lagligt sätt till norra Europa. Så vi tycker att man ska röra sig så fritt som möjligt inom Europa. Det är de bästa grejerna med EU. Fri rörlighet, fri handel. Och det är en frihetsfråga. Var man föds i livet ska absolut inte avgöra var man ska bosätta, var man ska leva.
sen de vuxna. Så 4-1. Tack, Kristdemokraterna. Jag ska inte vara alltför personlig, men jag kom till 2004 och flyttade då till Dalarna, Avesta. Och det är precis som Socialdemokraterna Gabriel Wikström säger faktiskt. Man ska inte behöva sätta livet till Medelhavet. Jag, min mor och min lilla syster fick sätta till, liksom riskera livet för att komma till Grekland och till EU. Och sen ville på något vis lyckas få uttala sig till Sverige 2004. Och när jag liksom gått igenom den här resan så blev det ganska förvånansvärt för mig att EU, som jag sa i inledningen, endast sätter 1,1% av sin budget på just sån här typ av problem. Det är väldigt förvånansvärt. Någonstans har de här synen på mänskliga rättigheter bara försvunnit. Och allting börjar handla om jordbruk och byråkrati och hur en lakridspipa ska se ut. Vi glömmer helt enkelt bort människorna i debatten. Och det tycker jag är väldigt tråkigt. Ja. Först och främst så uppskattar FN att det finns ungefär 43 miljoner flyktingar i världen just nu. Och det säger ju sig självt att alla de människorna kan inte ta sig till Europa. Och Europa kan inte heller ta emot alla de människorna. Så vårt svar är nej, EU gör inte tillräckligt och EU gör framförallt fel. Särskilt genom de asyllagar som vi är överstatliga och som vi tvingas följa. Och som innebär flyktingströmmar som inte är hållbara. Vi borde i första hand rikta resurserna dit om det hjälper mest människor och de som kanske behöver det mest. Och det är i konflikternas närområden. FNs flyktingorgan skriker efter mer resurser. Vi i SD vill öka bidrag till dem, det årliga bidraget med 1 miljard. Vilket är, alltså är mer än vad vi ens har betalat årligen nu. För det blir de så kallade inhumana. Våra resurser borde hjälpa så många som möjligt och särskilt de som har det svårast. Tack. Tack, jag släpper in ett replikskifte. Jag begär ordet i första rummet. Ja, okej. Okay. Men när replikerna kommer mitt i så släpper jag in dem. Så har vi gjort hela tiden. Centerpartiet, en replik på Sverigedemokraterna. Ja, jag tycker också att vi gör för lite där i krigsdrabbade områden. Och jag tror heller inte att fler miljoner flyktingar kan eller ens vill komma till Sverige eller Europa. Men att vi hjälper dem på plats är ju inte en motsats till att vi också öppnar upp gränserna inom Europa. För vi kan absolut hjälpa folk på plats till att det blir mindre krig, mer fred, bättre mänskliga rättigheter där. Men om nu några vill flytta hit så tycker jag absolut att vi ska kunna öppna gränserna för det. Man behöver inte välja, man kan göra både och. Ja, innan jag lämnar replik till Sverigedemokraterna ska släppa in några fler debatter, så Moderaterna, varsågod. Tack. Låt oss börja med att konstatera att Sverige tar ett enormt stort ansvar för asylmottagandet och det är fantastiskt bra. Hit kommer människor för att uppleva norrskensljuset och här tänds nytt hopp för många människor som har upplevt krigets fasor. Men låt oss också konstatera att vi har kommit överens om att det här ska vara en gemensam EU-fråga och det är bra därför att hela Europa måste ta ett ansvar. Men då måste också asylprocessen se likadan ut i alla länder. Det kan inte vara som idag att Grekland och Malta som tar emot de flesta asylansökningar har helt andra asylprövningsgrunder. Därför måste detta skärpas upp. Men det måste också ges nya vägar in till Sverige. Vi i alliansregeringen tillsammans med Miljöpartiet, vi öppnar upp för någonting som heter arbetskraftsinvandring. Idén om att människor, också människor som inte har asylskäl, ska få komma till Sverige om de har ett jobb här och kommer hit och vill göra rätt för sig. Det är en fantastiskt bra reform. Det finns 3 partier som är motståndare till den här reformen. Det är Sverigedemokraterna, det är Socialdemokraterna och det är Vänsterpartiet. Och det kan jag bara beklaga. Därför att det har öppnat en ny väg in till Sverige för människor som drömmer om ett bättre liv och som vill komma hit och göra rätt för sig. Jag kommer att göra som så att jag släpper in Vänsterpartiet, sen så kommer Socialdemokraterna få sin replik och så får Sverigedemokraterna. Okay. Yes, tack. Nu är vi där igen. Jag trodde vi skulle slippa det i den här debatten, men det är tydligt att Moderaterna inte kan skilja på vad som är migrationspolitik och vad som är asylpolitik eller flyktingpolitik. För att svara på frågan, EU gör inte tillräckligt. Nej. Men det är framförallt inte för att man har prioriterat fel och så. Det är för att man inte har något intresse av att göra med. Tvärtom så ser man ju till
att så långt det går begränsa att folk ska kunna ta sig hit. Man sätter upp stängsel med rakblad, man har en egen militärpolis som bevakar Medelhavet så att när flyktingbåtarna förliser så åker man runt och ser till så att de italienska båtarna inte ska få plocka upp kopparna. EU har en gemensam flyktingpolitik som Moderaterna var inne på. Ja, den har resulterat att det årligen landar 1000 döda koppar på Medelhavets botten. Det är resultatet av EUs gemensamma flyktingpolitik. Det är inte för att man inte har gjort tillräckligt, det är för att man inte vill, det är för att man helt enkelt inte bryr sig. Och sen så är det en sak att det går an att sitta här i debatten och tala sig varm om en solidarisk flyktingpolitik och så vidare. Men då tycker jag också att man borde ta ansvar för att man både på EU-nivå och framförallt på nationell nivå i Sverige för en massutvisningspolitik, för det är verkligheten. Tack. Vi har satt Socialdemokraterna som har gjort lite längre på passen. Ja, alltså det, jag och Socialdemokraterna tycker att det är väldigt bra att människor kan komma hit och arbeta. Men då handlar det om att människor som kommer hit inte ska bli utnyttjade på svensk arbetsmarknad, inte få sämre lön och inte få sämre villkor och inte vara rädda för att så fort man klagar på villkoren eller vill ha förbättrade arbetsvillkor ska behöva bli hemskickad. Det är det som vi har kritiserat och det är därför som vi är motståndare till den typen av reform som ni har genomfört. Vi vill se en annan ordning där rättvisa villkor gäller på svensk och europeisk arbetsmarknad, där man inte ska kunna bli utnyttjad eller få sämre lön bara för att man kommer från ett annat land. Tack. Är det så att Sverigedemokraterna vill ta sin sista replik nu? Ja, jag tänkte ju replikera då på Centern, vilket var ett tag sedan. Men jag vill egentligen bara förtydliga att vi inte får stoppa flyktingmottagandet, vilket de stannat som där. Vi vill däremot se en mer hållbar och mer rimlig omprioritering av resurserna, för de är inte outtömliga. Okej, okay, vi har ett replikskifte mellan Moderaterna angående Vänsterpartiet. Ja, jag skulle gärna vilja replikera på Socialdemokraterna också, för jag får repliker. Låt oss börja med att konstatera, det är ju just jag som kan skilja på asylpolitik och migrationspolitik. Därför att jag säger att vid sidan av en generös asylpolitik behöver vi också ha en generös migrationspolitik. Sverige har aldrig tagit emot så många, vare sig arbetskraftsinvandrare eller haft så stor asylmottagning som under alliansregeringen. Så det Vänsterpartiet sitter här och säger är lögn. Och tyvärr så är det så att Socialdemokraterna försöker spela på folks rädslor om att det kommer lågavlönad arbetskraft hit som inte lyder under svenska villkor. Men svensk lag tillförsäkrar idag människor att få avtalsenlig lön. Men så ser det ju inte ut. Jag är säker på att de flesta här inne har läst rapporter, sett på tv och människor som blir utnyttjade på svensk arbetsmarknad som får bo i källare, som får tjäna betydligt sämre än vad man skulle ha gjort om man var född här och fick ett jobb. Och det är ett reellt problem. Det är människor som blir utnyttjade. Vi har sett det problemet, vi vill göra någonting åt det. Vi vill driva frågan också i Europaparlamentet. Ni vill inte göra någonting. Ni är nöjda med situationen som är idag. Jag förstår inte hur ni har kunnat komma fram till det beslutet. Okej, replik Vänsterpartiet först. Tack. Ja, om vi nu kan skilja på det, bland annat inte korten då, och det gör ju debatten i obegripet som är två olika frågor. Och sen så är det ju dessutom lön det du säger, att alla kan hantera samma villkor på svenska arbetsmarknaden. Nej, EU har ju tvingat oss att ändra vår nationella lagstiftning för att vi arbetare ska bli splittrade, för att vi inte ska ha samma villkor, för att två människor som utför samma arbete ska kunna tjäna olika löner och behöva jobba i olika längre. Och det var ju sossarna inne på också, det finns ju otaliga exempel på detta. Du lever ju i en fantasivärld om du inte ser det. Okej, då kommer jag släppa in Folkpartiet och Piratpartiet som inte har. Ja, tack. Jag tycker det är kul att Vänsterpartiet sitter och säger att Europa inte jobbar aktivt för gemensam flyktingpolitik. När vi har jobbat igenom från folkpartistiskt håll med hjälp av allianskollegorna här i Europaparlamentet att vi ska jobba för ett värdigt mottagande av flyktingar i Europa, att vi ska montera ner stängslarna som har satts upp i Spanien, inte utav EU utan den spanska regeringen. Det här är någonting Vänsterpartiet har röstat emot i Europaparlamentet. De har aktivt röstat emot att vi ska ta emot fler HBTQ-flyktingar som försöker ta sig till Europa, bara för att de är så otroligt skeptiska mot det här otroligt lukrativa och lönsamma fredsprojektet som EU faktiskt är. Jag tycker det här är väldigt hyckligt.
då ska vi släppa in Piratpartiet. Tack så mycket. Jag tycker också att man borde prata om villkoren om hur Sverige visar ut personer och inte ger asyl. Det är inte okej att skicka tillbaka homosexuella till länder där personerna riskerar dödsstraff. Det gör man idag. Och Piratpartiet gillar politik baserat på fakta, så jag vill fråga Moderaterna, hur många asylsökande har kommit hit för att se på norrsken? Okej. Låt oss då hålla oss till fakta. En utländsk byggarbetare som kommer hit och jobbar och är utstationerad i Sverige är enligt svensk lag tillförsäkrad en lön om minst 24 500 kronor i månaden. Det är vad Vänsterpartiet och Socialdemokraterna försöker misstänkliggöra och beskriva som slavlöner. Och vet ni varför de försöker beskriva det som slavlöner? Jo, därför att de är intresserade av att bygga murar mot omvärlden. De vill inte att människor ska komma hit. De vill misstänkliggöra utländsk arbetskraft. Alla tältläger, alla bärplockare som inte får sin lön. Det är en konsekvens av att någon har begått ett brott mot